Jeg blir lagt til vakt i spavnen, ja. Jeg kan ikke stige opp. Altså, vet du? Man slipper jo ikke igjennom alle flyger bare. Altså, hva hender? Du får si det om 20 år, om du tar det. Kom igjen, Vad säger du? Ja, ni får bort det precis. Jag flyger inte det nu. I'm a bird. Bye, have a great time. Hela gänget på. Hey! Jag fick bilen i huvudet! Nå ja! Jag kan ju inte röpa mig! Hur är det Axel och Bannes? Jag är med. Rått. Jag ser det. Nä. Jag vet inte om jag har. Fitto! Fitto jag har! Oh, fucking hell! Oh my fucking god! Only, it's only a game. Why you have to be mad? Hello there. Victor Taras. Mission failed. We'll get him next time. Nah! Yes! Yeah. Där har jag nog bara ord. If it goes crazy, hoppar I. Another one. Men vittu Alvar on blokkeen. Another one. Jag eliminate. Blöder. Alte fyran on blokkeen. Eliminate för vittu den soosi kom jo tuumi. Frank de Boer. Frank de Boer speelt de bal. Heel goed. Dat is Bergkamp. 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 Catch it, bitch. Varenda gång. Ja! Yes! Jag är ju så satans bort med det just. Vittu, jag tänkte nog ju bort mig. Allt är fyra miljöre! Jag vill göra! Jag vill göra! Alltså, vittu, jag hatar det här shit! Jag var så, jag var över den linjen. Okej!